Vi på TV4 har ju stor förväntan på Welcome to Sweden. Welcome to Sweden. Det har jag också stor förväntan på. Greg Poehler och Amy Poehler. Syskon. Lyssna och kolla lite. Ja, men bara, förlåt. Liten, ja, det är klart att vi ska göra det. Ja, men en liten inblick. Did you make a lot of money doing that job? Yeah, actually made quite a bit, but you know, I've left all that behind. I came here. You quit? Just like that? Yep. What did your celebrity clients say that? They were pretty upset about it, actually. You know what's really great for me? I was gonna fire you and then you quit. Excellent. Anyway, I'm here now with Emma, and I've kind of moved on, you know? But what will you do? I'm just gonna spend as much time as possible with your daughter. But for work, what will you do for work? Well, I think I'm just gonna take like a year to just try to find myself. Find yourself? Are you lost? You left a big shot job, big career. You made lots of money. You had celebrity clients in New York, and you moved to Sweden to live with our daughter. You have no friends. You don't speak the language. You don't have a job. Yep. Ja, men där är Greg Poehler då och Amy Poehler, den ljushåriga tjejen som vi såg, den amerikanska. De är ju syskon. Mm. Och det baseras ju på Gregs liv det här. Han flyttade till Sverige och kom ensam på grund av kärleken hit. Och så Lena Olin, det är rätt roligt att hon så här bryter på svensk-engelska. Hon är rätt grym på engelska. Men ja, men vi får följa hans liv i Sverige. Josefin Bornebusch som också är med och skriver manus och sådär till det här. Det tycker jag också är spännande. Ja, men det här känns väldigt gediget och snyggt. Mm. Det andas lite Solsidan, ja, inte så jättekonstigt kanske, men samtidigt någonting helt annat. Det är vidare sålt till NBC bland annat, så att det känns som att det skulle kunna... Ja, men så det kan bli liksom en internationell... Ja, och sen det känns roligt att det är svenska skådespelare på det här sättet och att det är... Ja, ja. Och sen har de petat in ganska många cameos eller små, små roller med kända personer. Precis. Om jag har läst på rätt. Will Ferrell har vi sett. Jag tror att John Travolta är med någonstans. Ja, Patrick Duffy, ja, Patrick bland Duffy annat. Är med. Ja. Bobby i Dallas. Ja. När kommer den här? Februari tror jag. Ja, de är lite hemliga på TV4. Ja. Men om det är någon på TV4 som vet så kan ni säga när den börjar. Men vi tror att men jag blir väldigt osäker nu. Men ja, jag har fått våren. Ja, men precis. Våren. Ja, men det blir bra. Det räcker så. Ja, den verkar spännande faktiskt. Ja, men jag tror att det blir jättebra.